Hej och välkomna till nyhetssamtalet på Frihetsnytt med mig, Viktor Eriksson. Centerpartiets ledare Muharrem Demirok slog bottenrekord i den senaste Ipsos-mätningen där endast 3% av svenskarna uppgav sig ha stort förtroende för honom. Detta är dock den senaste av flera mätningar där Demirok fått katastrofusla siffror. Med oss för att kommentera detta har vi Patrik Engelau, författare och skribent på Det goda samhället. Varmt välkommen! Tack! Vad är det som gör att Demirok ständigt slår i botten i förtroendemätningarna, skulle du säga? Jag vet inte, men jag antar att folk känner som jag. Vem är han? Liksom, Centerpartiet är ändå ett ärbart och respektabelt parti för ganska nyligen. Och så skickar de fram en sån där kille som de inte riktigt vet vad det är för en. Och så tycker de att honom ska jag rösta på. Och då tycker, det känns inte riktigt på något sätt. Alltså, han är ju ungdomsbrottsling. Så att jag kan ju förstå liksom att det där, det känns som en slags protest från svenska folkets sida mot en person som inte liksom faller dem i smaken. Mm. Alltså, fokus ligger ju oftast dock på Demirok när man ska förklara varför det går så dåligt för Centerpartiet och att de får så dåliga siffror. Men är det inte partiet i sin helhet också som har misslyckats med att samla väljarna? Jo, det är väl det. Det är väl det jag säger. Att det där ligger å andra sidan så... föregångaren hade ju rätt hyggliga siffror. Hon låg väl upp mot 30% eller något sånt där. Men den här killen, han har inte gjort samma succé. Och det är väl någon slags underliggande samfälld emotionell... Han har inte, vad jag vet, så har han inte gjort bort sig så där uppenbart. Det är ingenting. Man kan inte peka på någon särskild grej och säga det där Demirok, det gjorde alldeles fel. Alltså det är liksom inte några tydliga politiska signaler som ligger bakom där, utan det känns mer som en emotionell protest från svenskarnas sida. Ja, att man reagerar på en politiker som man inte vet någonting om och som egentligen inte har sagt någonting eller på något sätt representerar något. Nej, han har ju inte sålts in till svenska folket på något särskilt genomtänkt sätt heller. Nej. Hur tror du att framtiden ser ut för Centerpartiet med den här utvecklingen som vi noterar nu med en väldigt impopulär partiledare och en otydlighet i vad de faktiskt står för? Ja, så där har ju varit ett bra tag och de har ju gjort en del väldiga kast så där. Ett tag är de Stureplansliberala, ett tag är de något annat och sen ska de återgå till landsbygden och hålla på det viset. Det är uppenbart ett parti som söker sin själ. Det är inte så att de andra partierna inte skulle söka sig själv, för de har motsvarande problem. Men det blir uppenbart och särskilt tydligt kanske när det gäller Centerpartiet. Särskilt när de har råkat ut för det här debaklet. Ja. Jag får rikta ett stort tack till dig, Patrik Engelau, för att du var med oss här idag och kommenterade de senaste usla siffrorna som Demirok och Centerpartiet har fått. Jag vill också rikta ett stort tack till er lyssnare som har lyssnat på denna intervju och jag säger bara varmt välkomna åter. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.